Stop and stare. Stop.
Vilken mål. Nu ska vi se. Som jag sa, vilken makalös urladdning. Ja, helt verkligen. Otroligt. Ja, jag måste också säga att det är kombinationen Maiden och fansen som har gjort bandet så otroligt framgångsrikt. De har vårdat sin relation med fansen och fansen har i sin tur visat total lojalitet i bandet. Något vi definitivt fått uppleva här ikväll. Ja, verkligen. Jag menar, samspelet mellan musikerna är ju imponerande, men och kraften, vitaliteten efter alla dessa år tillsammans. Men ännu mer imponerande är ju samspelet mellan Maiden och publiken. Jag menar, det är ett skådespel i sig att se hela Ullevi gunga och sjunga med i Maidens starka refränger. Ja, vi får se nu om Eddie dyker upp på scenen. Han figurerade ju alldeles nyss där och satt och lös lite i bakgrunden. Men Eddie, maskoten då, monstermaskoten som brukar stappla in på scenen och röja lite. Vi får se om han dyker upp kanske. Ja, för att det blir ju säkert några extra nummer. Ja, han har redan visat sin lilla nuna tidigare. Men det som Steve Harry sa om de svenska fansen, att han hade gärna placerat dem alla i några flygplan, flugit dem med på sina turnéer, för att de svenska fansen är de bästa i världen. Ja, alltså vi ser och vi hör hur de låter. Jag menar, det här, det måste ju vara en underbar känsla att stå på en scen och få den här hyllningen. Jag tror att den här kvällen kan bli rätt lång, va? Den kan bli lång. Det kan bli en lång natt också. Ja. Det är varmt och skönt. Ja. Ja, den här fansen ger sig inte. De ska ha in grabbarna. Det är helt klart. Ja, allt annat vore ju en sensation. Ja. Världens äldsta trick. Avsluta konserten, tre låtar före slutet och sen hoppa tillbaka och kalla det extra nummer. Ja, de var jäkligt ivriga att gå på scenen också när vi började, när vi inledde hela sändningen. Vi hann knappt prata klart förrän Ides of March satte igång. Nej, de avbröt oss där. Men det är otåliga grabbar och man märker att de ger verkligen hjärnet och responsen, ja, ni hör och ni ser själva. Nu kommer de in igen.